information saknas för vidare transport, men jag vet ju det. Etapp 11 till Bjärred. Cirka 8 km. Över Lödeå. Åreby slott. Ja, det ska vi inte. Men där rastade jag. Jag cyklade Kristianloppet. Jag vet inte hur många år sedan det är. 10. Mer än det kanske. Det var ett cykellopp. Jag tror bara fanns 2. Helsingborg, Malmö. Jag cyklade enhjuling. Genom Borgeby samhälle. De första 2 kilometerna från Hudeköping. Det är bara längs med trafikerat. Inte så jätteroligt. Jag måste. Vi ser vad det är för någonting. Att komma in här i naturreservatet Romelia mosse. Det är helt fantastiskt. I förhållande till trafiken. Som man har hört. Där sitter den kolkastan. Ja. Det är så här vandringsledet ska vara. I naturen. Inte längs en cykelväg. På en cykelväg längs en trafikerad väg. Det är ingen höjd. Längs havet igen. En lättsprungen väg. Här har vi den. Det är en lång brygga. 500 meter. Malmös skyline. Bakgrunden. Och här vid den långa bryggan. Ut mot restaurangen och baden. Bjärred. Slutar. Etapp 11.